Jaha, då kör vi då. Vilket härligt initiativ. 4 under 20. Riktigt bra. Härligt initiativ. Tack för nomineringen, Schaffe. Nu kör vi vidare på det här tåget. Vi börjar med denna. En välkänd klassiker. Tillbaka till framtiden klockan. Digital Casio från 80-talet. Eller 70 eller 80. 80 måste det vara. Någon gång på 80-talet kanske. Riktigt cool retroklocka som är väldigt liten, väldigt tunn, väldigt billig och satt på Michael J. Fox arm i filmerna Tillbaka till framtiden. Jag tror kanske alla 3 filmer, jag minns inte riktigt. Men, och inte riktigt i denna färgsättningen, men ändå en cool klocka om du vill räkna lite matte när du ska handla frukt och grönt på torget. Så du inte blir blåst. Sen kör vi en klassiker. Klocka nummer 2. Det är ju såklart en G-Shock. DW5610 kanske. Jag är skitdålig på referensnummer. Men detta är klassikern. Tough Solar. Alla måste ha en sån här i sin samling. Med en liten, liten klick av rött där i ramen. Som ger den där lilla extra punchen. Där var den. Lägger vi där. Sen för alla wannabe Tony Montana, men om man inte riktigt har råd att jobba på en förskola i Hässleholm där kokainaffärerna inte riktigt går som planerat, då köper man sig en sån här Invicta Pro Diver fast guldplaterad. Och det är ingen som kan ta miste på att det här är liksom en Invicta. Det är ingen som kommer tro att det här är en Rolex eftersom det står så tydligt här på sidan, Invicta. Du vet vem du är och du är inte i toppen av maffiarörelsen, utan du är någonstans i botten av en håla där du borde ha flyttat ifrån för 20 år sedan när du äger en sån här guldplaterad Invicta med open caseback. Wawawiwa, som Borat skulle sagt för 15 år sedan. Oj, oj, oj. Skämt åsido. Många av oss som har startat sin samlarkarriär med just Invicta. Inget fel på klockorna. Grymma klockor för den peng man faktiskt betalar. Inte för den peng de utgör sig har kostat från början. Utan för det riktiga priset. Så där har vi den. Och sen så har vi en lite roligare. En Casio Rainbow-modell från IFLW Watches. Och IFLW, det står ju såklart för I fucking love watches. Det här är en spännande variant av Casioken, men som gör en lite glad när man tittar på den. Olika färger, regnbågens färger, mycket härligt ur. Och det är den nya modulen med Bluetooth och solar där inuti. Jag blir glad när jag ser denna. Sen är jag ju från Balkan, så jag måste ju fuska. Det gör ju vi alla från Balkan. Så jag kör faktiskt 5 under 20. Eftersom jag måste visa upp den här helgonet från Seligin Watches. Alltså baserad på bilen som Roger Moore körde i tv-serien Helgonet. Jaja, vi fattar att gässen, de flyger runt här nu. Behöver inte prata hela tiden för det. Jo, han körde runt med en, vad är det, P1800, hette Volvo och så. Och i den bilen fanns det ju en klocka. Och den klockan såg ut så här. Med den här härliga blågröna urtavlan. Och fonten på själva siffrorna är exakt likadan som den var. Som de var i den bilen. Riktigt coolt släpp från Seligin. Det är lite ett Kickstarter-projekt just nu. Så den är inte riktigt färdig att levereras än. Där har vi Volvo på baksidan. Och jag kommer göra en full video på denna snart. Men jag var tvungen att ta med den här. För att trots att jag lägger till denna så ligger hela den här lilla kollektionen på under 20. Så det blev 5 för under 20. Denna ligger på 7,5 tror jag som Kickstarter-pris. Sen så har vi IFLW-klockan som ligger på 6,5 ungefär. Så är vi uppe i 15 där typ. Sen så har vi Invictan. Den ligger på runt dryga 1300-1500. Mycket billigare begagnad. Och sen så har vi G-Shocken som ligger på runt 1300-1500. Den också typ finns att hitta för en tusenlapp begat. Och så har vi miniräknaren som ligger på en 500-lapp. Kanske till och med 500-lapp ny. Jag är lite osäker, men under 20 har vi här